Och nu spelar jag in. Ja. Så går jag på toa så länge. Ja, men gör det. Okej, okej, okej. Hej. Är bara trivlig knappen nu. Nej, det spelar in nu. Ja, den spelar in. Ja, då ställer jag där. Och sen ska jag, vänta, nu ska vi se. Sen ska jag rycka ut som brandman. Vi säger, börja. Vi säger att det vill ni dig nu här. Aj! Sådär, om du brinner dig nu. Ja, nu kommer jag klättra med. Så ska jag täcka över dig med en liten mantel här ifall det brinner för mycket. Sådär. Här kommer jag till ifall det fortsätter brinna. Här åker. Det är jävla liv här måste jag säga. Här kommer på till. Oj jävlar, här händer grejer. Ja, det är filmen. Ja.